Stefan Garvander kommer här nu från Norrlands Guld som ska berätta om deras framgångssaga på Facebook. Ja, vi ställer oss upp igen, en sista applåd här nu då, innan panelen. Så Stefan känner sig riktigt välkommen och laddad. Varsågod. Tackar. Först och främst är det jätteintressant. Det har varit en väldigt intressant dag, så att stort tack till alla er övriga föreläsare. Det känns som att jag har lärt mig egentligen mer än vad jag kommer försöka lära ut här. Så det är positivt och bra. Det är kul. Nu ska vi har ju hört om hur man kan förändra världen med hjälp av engagemang och få presidenter valda och försöka få in partier i riksdagen. Och nu ska vi prata om hur man säljer öl. Det känns bra. Jag är som sagt produktchef på Norrlands Guld, så jag har i början här lite grann mer kanske ett beställarfokus. Och sen så jobbar vi tillsammans med en jätteduktig contentbyrå som heter Content Innovation. Så jag tänkte ganska snabbt sen gå över till att prata. Jag blev ombedd att det skulle vara konkreta tips om hur vi gör helt enkelt. Så det kommer. Norrlands Guld, vad vill vi med Facebook då generellt? Här ser ni vad som står på flaskorna på baksidan, och det är liksom en Norrlands Gulds DNA. Och det vi fokuserar på och det vi vill försöka få ut på Facebook, det handlar om att just det här med ingen tjafs, inga konstigheter. Man skulle kunna säga att ölet är sig själv. När du vill vara dig själv för en stund är ju en tagline som vi använt länge. Vi vill vara en skön kompis på Facebook helt enkelt. Vi har ungefär 43 000 likes. Är det bra eller dåligt den siffran? Det vet jag inte riktigt om man bara tittar på mängden. Men det jag vet är att vi har rätt följare. De gillar Norrlands Guld, de flesta som är där. Vi har inte fixat dem här på något ful sätt så att säga. Utan att de har aktivt kommit hit själva. Vi har såklart annonserat för att tala om att sidan finns. Men inte så mycket mer än det. Vi ser Facebook som ett sätt att nå våra hardcore-användare, de som verkligen gillar Norrlands Guld och kan fungera som ambassadörer för varumärket. De i sin tur sprider ju materialet till andra. Vi ser också att det är en jättebra kanal, en jättebra plattform. När vi lanserar filmer till exempel, som vår senaste film här, så såg vi att det fick en jäkla massa likes, över 9000 stycken, 800 kommentarer, 3300 delningar. Så det är en väldigt bra kanal, en bas att ha i grunden också. Därför är det värt att lägga lite pengar på det här från vår sida. Eller ska man det? Det känns som att man inte riktigt kan undvika den här diskussionen som finns just nu, att brands are wasting money and time and money on Facebook and Twitter. Och jag har sett en massa såna här olika artiklar som pratar om att det inte funkar. Man får bara en räckvidd på ungefär 2%. Det är 0,07 procents interaktionsgrad, vilket ju då är jättelågt såklart. Jag också såg Internet World att det var... De pratar om att i Sverige kanske varumärkena får upp till 6-10% räckvidd, men ändå rätt låg. Jag tror inte på det här, utan att har man bra innehåll, då kommer man igenom och då får man både räckvidd och interaktionsgrad helt enkelt. För om man tittar på Norrlands Guld, hur det ser ut för oss då, så har vi en organisk räckvidd på ungefär 55%. Så det är väldigt bra. Och vi har ett engagemangsgrad på 8,45% i snitt då. Och det tycker vi också är bra. Så vi kommer ut där helt enkelt. Och vi har en rätt jämn, relativt hög räckvidd hela tiden. Men sen så är det vissa postningar som verkligen får läggs och blir riktigt bra. Och då sprids de även till den här större gruppen utanför de som gillar vår Facebook-sida. Så att, jag tror absolut att man kan se Facebook som en bra och kostnadseffektiv kanal för marknadsföring. Men det här klassiska Yoda-citatet tycker jag passar bra. Do or do not, there is no try. Man måste tänka på att det kommer kosta tid, det kommer kosta pengar.
Tror man att Facebook är gratis eller att sociala medier är gratis ur ett varumärkesperspektiv då, såklart, så har man nog fel helt enkelt. Var beredd att betala helt enkelt. Yes, hur skapar vi engagemang då? Tänkte gå igenom några postningar helt enkelt för att se hur vad som ligger bakom. Första, allmänmänskligt. Speciellt om man har en bred målgrupp som vi har. Här står det, jag vet inte om det syns ordentligt där. Ja, det gör. Äntligen semester. Och så regnar det som tusan. Och sen taskigt photoshoppad Norrlandsburk. Det behöver inte vara mer avancerat än så. Liksom. Men det här är något som alla i Sverige vet vad det handlar om. Ja, det är semester och såklart det börjar regna. Så man slår an den här strängen helt enkelt. Kommer man vidare så handlar det mycket om att vara aktuell såklart. Antingen via prata om påsk och nyår. Den här bilden till vänster, det är något som är fel. Det känns inte bra liksom. Det där är bara, någon måste ta hand om det här. Ja, men i alla fall, det funkar. Så var aktuell på det sättet. Vi väljer att använda de större högtiderna. Vi går inte in och hittar. Det finns ju säkert en... Någonstans finns det i världen en högtid varje dag. Liksom, men sådana letar vi inte upp, utan vi köper de vanliga, välkända. Sen det här med att när det var Bendgate också för när de släppte iPhone 6. Att man är med och plockar upp sådana saker kan vara väldigt effektivt. Här måste man ha lite fingertoppskänsla. Därför att det är såklart att har du en bred målgrupp så är det inte alla som har plockat upp det här. Du måste liksom hitta det som är... Vänta tills alla känner till att det som har hänt är som du ska referera till. Rätt tid är jätteviktigt. Det har ni säkert koll på allihopa. Så att, men jag vill ändå understryka det, för vi har märkt att det är jättestor skillnad när man postar. Och när det handlar om... generellt sett så är det ju så att folk tittar... Vi har märkt i alla fall att det funkar bäst för oss när vi... postar under arbetstid, men det ska ju helst ha någon, det måste ju vara nära när det är dags att sluta, så mellan 3 och 5 på eftermiddagen och inför helgen, så fredag, torsdag, fredag, lördagar också runt på eftermiddagen 13 till 14 är jätteviktigt. Förresten, glömde fråga i början, hur många är det som jobbar med Facebook idag som sitter och gör det här liksom hands-on? Upp med händerna. Jättemånga, bra. Ni får skrika till om ni tycker någonting annat, men det här har funkat riktigt bra för oss i alla fall. Ge social valuta. Varför delar man någonting? Bara tänka på sig själv som privatperson. Det är ju helt enkelt därför att man vill verka smart eller man vill verka rolig. Så om man ger folk det och låter dem ge dem någonting som de i sin tur kan dela vidare, då har man kommit lång väg. Så den här till vänster, det var vårt aprilskämt. SodaStream med Norrlands guld i. Var väldigt poppis. Och den andra, den är lite mer kanske funktionell då, men det handlar om hur man kyler en öl på snabbast möjliga sätt. För det värsta som finns, det är ju när man har en öl och så är den varm, eller hur? Det måste snabbt bli kall. Och sådana där, ja, väldigt många delningar på den, 169 000. Hjälpte vi till med lite köp också där som ni kan se. Tydligheten. Det här är ju väldigt tydligt. Det är också en bild som känns lite jobbig. Man vet att fan, det här blir problem. Alltså. Vad ska vi göra? Hur ska vi få upp den? Houston, we have a problem. Det är ju i era flöden, ni vet ju själva hur det är. Det är, man har en massa riktiga vänner och så följer man en massa företag och varumärken. Så man skannar ju bara igenom snabbt. Alltså. Bilden måste liksom sitta på en gång. Annars blir det... Ja, annars är det ingen som uppmärksammar den helt enkelt. Humor. Det behöver inte vara så jäkla svårt. Det behöver inte vara komplicerat alls. Långfredagen där och I'm loving it. Klassisk Göteborgshumor tänkte jag säga. Det är liksom enkelt i ordvitsar helt enkelt. Återanspelar vi lite på det jag pratade om nyss. Att,
Det måste gå snabbt, man måste förstå det på en gång. Annars så förstår man inte överhuvudtaget, eller man har inte tid att titta på det helt enkelt. Ofjäskande. Vi håller inte på med smileys och grejer och hjärtan och sånt. Det passar inte oss hur vi vill uppmärksamma som varumärke, som Norrlands Guld. Och det känns inte som det behövs heller. Och vi håller inte på att försöker skriva att gilla oss eller dela gärna vidare och så vidare och så vidare. Utan vi tror att innehållet får prata för sig själv helt enkelt. Är det tillräckligt bra innehåll vi har, då kommer folk vilja dela utan att vi skriver det på näsan helt enkelt. Och den sista grejen här egentligen, det handlar om närvaro. Man behöver, för att det här ska bli trovärdigt, då behövs det, den som sköter kontot måste verkligen vara engagerad och aktiv i allting. Alltså det gäller att svara snabbt, det kan ju vara flera personer såklart, men man måste svara snabbt när kommentarer kommer in. Då bygger man upp en känsla av att det är faktiskt en riktig person här bakom. Alltså folk fattar ju att det här är ett varumärke och att det är någon som i slutändan sitter och har betalt för att göra det här. Men får man in en tillräckligt bra admin som sitter och gör det här, så kan det då uppfattar man det som en riktig person. Och det är väldigt mycket bättre än om man bara har en massa standardsvar. Såg ni vad det står här till exempel? Ja. Sen så fick han, den här killen Niklas, han fick ett privat meddelande sen som talade om hur han kunde få bort oss om han inte vill ha oss. Yes, vad har inte funkat då? Ja, egentligen motsatsen till det jag sa nyss då, med några exempel. Bara text rakt upp och ner. Det var en tidigare föreläsare som pratade om det också, att bilder är vår bästa vän. Och så är det. Det kan jag bara hålla med om. Nu vet jag att Facebook ryktas om att de ska ändra sina algoritmer så att bilder från varumärken inte ska bli lika mycket värda som tidigare. Får vi se hur det slår då. Men just nu i år i alla fall har det här funkat. Bara text har funkat mycket sämre än med bilder. Och såklart en massa komplicerade grejer. Om ni jämför den här nere till höger till exempel. I helgen är det dags för vintertid igen. Brukar köra på tumregeln att på våren ställer man fram en öl medan man på hösten tar fram två öl men ställer tillbaka. Ja, ni fattar. Det orkar liksom. Vi tyckte det var jättekul och underfundigt. Men det tyckte ingen annan. Så då kan man skita i det. Och den till vänster här med ryssarna, det var inför en fotbollsmatch om jag inte minns helt fel. Och det var liksom den kopplingen, och så var det, fick vi in någon slags gammal ubåtsjakt och älgar som ju är Norrlands Guld där i en skön blandning. Jättesmart tyckte vi också. Det tyckte inte så många andra. Vad har inte funkat? Är någon som vet vad det där testet heter till vänster, för jag kan aldrig uttala det. Ja, det är bra. Bläckplumstestet i alla fall. Också tyckte vi var skitsmart. Allt jag ser är två öl och det finns ingen öl. Jättekul. Återigen, i få som tyckte det var. I och för sig 300 personer har tryckt på like då, men det var väl av misstag kanske. Och sen det här också. Det här var den kallaste sommaren på länge. Endast 4-5 grader i snitt. Och det är då en referens till att vi tycker att Norrlands Guld, det ska man dricka 4-5 grader kallt. Inte så många andra heller som tyckte det var skoj. Ja, det var det faktiskt. Raketfart. Då har vi sparat in en minut. Toppen. Tack för mig. Tack Stefan.